skuggsläm. Ännu mera skuggsläm. Vänta nu. Skugg. Nej, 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 stopp, stopp, stopp. Är det skuggsläm i den här? Ditt monster här inne! Släpp mig! Men nu måste vi bara vattna min lille Kalle Kaktus här. Ja. Innan lite... Nej! Skuggsläm! Vad bra! Om du vill ha en till skuggledtråd, få Angelica att äta skuggsläm.